Jag vill hälsa er alla varmt och hjärtligt välkomna till en ny termin på Sankta Katarina Stiftelsen. Ett forum för tvärtänkande, tvärlyssnande i livs- och samhällsfrågor. Och jag som säger det heter Michael Bjerkhagen och är direktör för Sankta Katarina Stiftelsen. Innan jag presenterar kvällens inledare och själva temat för kvällen så vill jag påminna om ett par saker. Besök gärna vår hemsida katarinastiftelsen.se. Tyvärr så har webbredaktören varit sjuk så att det har missats lite uppdateringar, bland annat kostnaden för kvällarna och så vidare. Men vi jobbar på det och hoppas att det ska bli bättre. Precis som vanligt så filmar vi alla våra sammankomster och de läggs också ut på hemsidan i sinom tid. Och ni som är här i auditoriet får också möjlighet att ställa egna frågor. Och då går det till så att jag hoppas att ni har fått en liten lapp och en penna. Och då skriver man gärna läsligt ner sin fråga. Och sen så gör vi försöker vi hinna med så många frågor som möjligt. Ibland gör vi också ett urval för att tanken är att det ska vara en fråga, inte allt för lång utläggning. Och så ställs de till panelen senare under kvällen. Människors samveten är samhällets grundpelare. Det påstår juridikprofessorn Reinhold Fahlbeck. Men stämmer verkligen det? Är inte snarare grunden för ett samhälle juridiken och lagarna? Bygger inte ett välfungerande samhälle på att lagar respekteras? Vilken roll är det rimligt att samvetet tillåts ha? Samvetets röst som jag för mina inre samtal med, vem tillhör den? Hur ska jag göra om min arbetsgivare eller samhället ber mig om något som strider mot mitt samvete? När är det rätt att protestera? Och vilket pris får jag vara beredd att betala? Välkomna till höstens första rapport från samtiden på Katarina Stiftelsen kring frågeställningen juridiken eller samvetet? Frågetecken. Är det rätt att ibland bryta mot lagen? Och vi säger välkommen till Susanne Wigårds Yngvesson, docent i etik, Teologiska högskolan Stockholm. Claes Borgström, advokat, tidigare jämställdhetsombudsman, JämO. Och till dig Anna Skarhed, jurist, justitiekansler. En varm applåd för våra inledare. Och först ut Claes Borgström, varsågod. Ja, tack för inbjudan, att det är stimulerande och hoppas ni också kommer att tycka det när jag har sagt det jag har att säga. Det är ett väldigt intressant ämne, tycker jag. Och det är någonting som man ägnar sig åt att tänka över när man är jurist, eller om man är filosof också, kan tänka mig. Jag brukar ibland säga att juridik, det är livet. Då tror folk att det inte riktigt att jag är tokig, men det är så att juridiken är egentligen ett sorts sätt att beskriva vad vi människor har kommit överens om, hur vi ska förhålla oss till varandra, eller hur samhället ska förhålla sig till oss, eller hur samhällena ska förhålla sig till de andra samhällena och så vidare. Och det är, alltså, om man tittar i lagboken, om man hoppar över de första kapitlen om regeringsformen och så vidare, så kommer ju först giftermålsbalken. Sen kommer föräldrabalken. Ni ser, det går kronologiskt då. Sen kommer ärvdabalken. Och så kommer en del annat som beskriver hur vårt liv ser ut. Men jag, bara som en inledning, när det gäller själva grundfrågan, kan berätta att jag talade med några jurister. Vi har ett möte en gång i halvåret ungefär, bara häromdagen. Och så frågade de, kan det vara rätt att bryta mot lagen? Och jurister är ofta inte så radikala när det gäller sådana saker. Det finns sitter ett undantag där. Men då så sa de här kompisarna till mig, absolut inte. Hur skulle det se ut om människor utifrån sina egna värderingar och uppfattningar bröt mot lagen?
Det var den ena invändningen. Den andra var att de lagar vi har, de är ju stiftade i alla fall i Sverige i en demokratisk process genom vår valda församling, det vill säga riksdagen. Och tycker man att riksdagen har lagarna blivit fel, då får man agera politiskt, gå med i politiska partier på andra sätt. Men bryta mot den lag som gäller, det kan man inte försvara, tyckte flera av dem i det här gänget. Men det finns ett helt annat förhållningssätt, och det är inte så filosofiskt utan kanske mer politiskt, vilket är egentligen min främsta ingång i det här. Och det är att i demokratiska samhällen som Sverige är, där förekommer civil olydnad och man bryter mot en del bestämmelser med ett bestämt syfte till förändring. Det förekommer inte någon större utsträckning i de totalitära samhällena. Därför där blir man straffad, hårt straffad. Och det förekommer, men man är rädd att göra det. Därför är många gånger civil olydnad en väldigt viktig ingrediens i just det demokratiska samhället. Trots det som de här juristerna sa, att ja, men då håller man sig inte till de demokratiska besluten. Men jag har flera exempel på det här, men jag vet inte, är det en minut kvar nu? Är det en minut kvar nu på inledningen ungefär? Ja, en och en halv. En och en halv till och med. Jag har haft många mål genom tiderna i min egenskap av advokat, där jag har försvarat eller på andra sätt företrätt människor som har brutit mot lagen. Deras avsikt har inte varit att bryta mot lagen i och för sig. Men deras avsikt har varit att påtala, påvisa, protestera mot vissa företeelser i vårt samhälle. Och de aktionerna har då medfört lagbrott, olaga intrång eller ohörsamhet mot ordningsmakten, eller det finns andra, jag kommer tillbaka till ytterligare exempel om det där. Och ja, min egen uppfattning är att det är inte bara, det är berömvärt. Sen kan vi tala mer om, det kommer också göra, vilka metoder man får använda sig av, vilka verktyg man kan använda sig av och i vilka sammanhang. Det är delvis situationsbetingat. Så att det är klart det finns gränser. Bland annat våld mot människor är en gräns som man aldrig får passera, enligt min mening. Men just bryta mot lagen, det är i vissa lägen direkt uppmuntransvärt. Och som jag kommer tillbaka till också, lagstiftaren har faktiskt också kan ta viss hänsyn, eller lagstiftaren, domstolar utifrån gällande lag kan ta viss hänsyn till avsikten med en aktion. Det framgår av brottsbalkens 29 kapitel 1 paragrafen att avsikten hos en person som begår brott kan ha betydelse både i försvårande men också i mildrande riktning. Och där finns alltså inskrivet någonting som ligger i linje med det som jag nu inledde med. Tack så mycket, Claes Borgström, och ordet går vidare till etikdocenten Susanne. Tack. Jag tänkte mig att vi har ju lagar för att de ska legitimera det som vi anser är ett gott samhälle. Alltså de goda lagar och rätta lagar som bör ju på något vis harmoniera med vad vi uppfattar är gott och rätt och rättvist. Och om lagarna inte gör det, då kan man ju fråga sig då om det är rätt att bryta mot lagen. Man kan ju till exempel ha moraliska övertygelser som strider mot lagen. Vi skulle kunna säga att vissa lagar är inte rätta per definition, därför att de går emot en uppfattning om etiken eller moralen som är samhällsvidriga eller kränkande för människor. Vi har haft lagar här i Sverige för förbud mot homosexuell samlevnad till exempel. Eller rasistiska lagar kan finnas. Vi har under Tyskland och andra världskriget de lagarna då som giltigförklarade brott mot mänskligheten var ju lagar som vi i efterhand inte vill försvara på moraliska grunder, men som var instiftade och som förväntades efterföljas och lydas. Så lagarnas funktion är ju att skapa det goda samhället, som Aristoteles skulle säga. Alltså syftar till att avspegla någonting. Och nu blir jag lite sådär naturrättslig här i det här sällskapet. Men jag tänker mig att lagarna finns till för att avspegla en slags syn på hur vi ska leva tillsammans i ett harmoniskt samhälle och hur vi ska skapa en grund så att vi får potential och möjlighet att
kunna utvecklas och blomstra som människor. Så lagarnas funktion är ju att hindra sånt som får oss att utvecklas och leva tillsammans i en samhällsgemenskap. Så relaterat till en sån princip så kan man ju säga att det finns skäl ibland att bryta mot lagar som vi etiskt kan säga är orätta, eller man kan hamna i situationer där man av nöd tvingas att bryta mot en lag. Man kan tvingas att köra för fort, som han den rödhårig i brun kostym där gjorde för några sommar sedan när jag hade såna gallstensanfall och körde i liksom 200 km i timmen in till Växjö lasarett. Och det fick han inte göra då. Och han är ju också, han är ju dessutom jurist. Nu har jag lämnat ut honom. Vad hemskt egentligen. Men jag var ju väldigt tacksam för detta. Alltså man kan hamna i nödsituationer när man måste överträda lagen för att, eller bryta sig in i en egendom för att man måste in och hämta någon bandagelåda eller vad det kan vara. Något olycka har hänt. Sådana situationer kan man ju hamna i. Men också tänka på företeelser som är mer omfattande av, vi har exempel på whistleblowers, till exempel Edward Snowden. Det han gjorde var ju ett lagbrott, och jag tycker inte att det är helt enkelt att som han gjorde lämna ut de här uppgifterna, för det försatte människor i fara, samtidigt som jag kan förstå, jag kan verkligen stödja det som avslöjades, att det kom ut så att säga. Men det är ju inte heller helt riskfritt när man bryter mot lagen på de nivåerna av vilka konsekvenser ett lagbrott får. Vilka ändamål tjänar det här lagbrottet då för min egen samvetsövertygelse? Är det bara jag själv som drabbas? Ja, då kan man ju liksom relatera det till det straffet jag då får ta för den lagbrottet. Men kommer jag drabba fler och fler dras in i den här frågan då som jag där jag bryter mot lagen, och det kan vi, kommer vi säkert komma in på lite mer framöver, men det får bli min lilla inledning. Då tackar vi Susanne, och varsågod Anna Skarhed. Tack för att jag får komma hit. Människors samveten är grunden för samhället, sa Fahlbeck, och det är klart, om man tolkar det som att det är de samvetena som skapar lagarna, då skulle juridiken och samvetena så att säga gå i par och stämma överens, och det är väl kanske så vi vill att samhället ska se ut. Sen är det då inte alltid så, ni har ju gett exempel på detta här, och jag, när jag funderade på vad jag skulle säga här, så tänkte jag att jag utgår naturligtvis då från mig själv och det här med rollerna, och tänker ungefär så här för min egen del, att som Anna så kan jag tänka mig att bryta mot lagen. Jag har också kört i 220 när min man hade fått en sån här anafylaktisk chock. Och det funderade jag ju inte så mycket på då, utan då gjorde jag det. Och jag skulle kunna tänka mig att det finns andra situationer där jag som privatperson skulle kunna också bryta mot lagen. Nu har jag inte satt sig i den situationen, men ett sånt här exempel som tas upp är ju det här med att gömma flyktingar till exempel, eller olika såna här saker. Att det. Men sen tänker jag då på mig som just jurist, och då är det min uppfattning att som den som så att säga tillämpar lagen som domare, och det är samma sak när jag är justitiekansler, då kan jag inte tänka på det sättet att jag låter min etik och moral eller mina preferenser bestämma, utan då ser jag det som självklart att då måste jag tillämpa och tolka lagen på det sättet som jag menar att den är tänkt att vara. Och om jag då hamnar i en situation där det, om jag då skulle hamna i ett land eller med en lagstiftning som inte stämde med min etik, då skulle jag få avstå från att ta den här rollen. Jag kan ta som exempel att jag faktiskt som ung domare var väldigt orolig för att hamna i det som på den tiden, det här är ju väldigt länge sedan, men då var det ju så att man dömde människor till fängelse för att de inte ville lära sig att döda andra människor. Det tyckte inte jag var så himla kul och bra. Och jag drabbades faktiskt aldrig av det, men jag vet att jag hela tiden jag tänkte att kommer det ett sånt mål, ja då
då får jag fundera vad jag ska göra. För att jag kände att det var nog svårt för mig att döma i ett sånt mål. Men det innebar ju inte att jag inte kunde döma i andra mål. Men jag tycker det kan vara liksom en ingång till detta just. Att, därför när du talar då om just etik och moral så är ju det ändå individuellt. Va? Där finns ju inte då någonting som är på det sättet generellt och allmängiltigt som ändå våra lagar i ett demokratiskt samhälle är. Och i den meningen så måste det ju gälla att vi ska försöka följa lagen. Men som sagt, som privatperson kan jag se att det finns utrymme för det här som kanske kan då heta civil olydnad. Men att jag å andra sidan då får ta konsekvenserna av det. Därför det är så samhället ser ut. Så att svaret på frågan är ja och nej. Det är precis så som det ska vara när man är jurist. Och filosof. Får jag ställa lite frågor här till panelen? Ni ska få ordet här alldeles strax. Men jag börjar med dig, Anna. Det här med att skilja på privatpersonen och juristen. Juristen gör en tolkning, tänker jag. Går det att göra en tolkning utan att blanda in vem du är som privatperson? Nej, det är ju en fråga som man naturligtvis ofta diskuterar i som domare eller som jurist. Och självklart har jag alltid med mig själv. Men jag brukar beskriva det ungefär så här att en del i yrkesrollen som jurist och i domarrollen är att veta om att jag har den här Anna med mig hela tiden och jag har därmed en bias som kan innebära att jag har preferenser, att jag har personliga uppfattningar. Och genom att vara medveten om det så kan jag se till att försöka fatta beslut där inte min person liksom bestämmer, utan jag försöker då tolka, och då är jag ju solidarisk med det som är vår demokrati, alltså vad lagstiftaren har bestämt. Mm. Men det är inte så lätt att förklara, och jag tror att för väldigt många så kan det kännas liksom omöjligt, och så blir det ju ibland i diskussionen, men för mig skulle det vara tecknet på en god jurist som domare att kunna utföra den så att säga lite knepiga balansgången. Och Claes, du nämnde olika metoder. Du nämnde metoder som inte kan accepteras, våld och så vidare. Men sen nämnde du kanske acceptabla metoder. Vad skulle det kunna vara? Man kan naturligtvis dra olika gränser, men våld mot människor, som sagt, det är bortom gränsen för min del. Men skadegörelse kanske kan vara försvarligt. Egenmäktigt förfarande kanske kan vara försvarligt, men det hänger alltså ihop med syftet. Och jag vill understryka det att jag tycker att den personliga moralen, den har naturligtvis ett stort intresse, men man kan inte utgå enbart från det, utan man får vara flera människor som tillsammans kommer fram till, du nämnde ju den här lagstiftningen i Tyskland på 30-talet och så vidare. Det är klart att det är ju självklart att man ska sätta det ur spel om så långt man kan, men jag hade mer utgångspunkt gällande lag och läge i Sverige. Och det finns en hel del som inte är värt att behålla riktigt, eller i varje fall så finns en del som man skulle vilja förändra, men som ofrånkomligen leder till att man bryter mot någon lag. Men får jag bara säga, jag tycker att Anna, när du talar om jurist, alltså det är klart att domare måste följa lagen när de dömer, och sen kan man tolka den på olika sätt, men när, jag brukar säga att de farligaste, som jag tycker, domare, det är de som tror att jag låter mig överhuvudtaget aldrig påverkas av någonting utom de faktiska omständigheterna i målet. Och det är en väldigt vansklig och farlig inställning, men den har du bemött redan, men jag vill bara nämna det. Sen vill jag också bara inom, det ska inte bli för mycket juridik, men det här med att man bryter sig in för att få tag på sjukvårdsartiklar, det är ju en nödsituation. Det har man ju rätt att göra, då bryter man inte mot lagen, utan det har man stöd för att göra, liksom nödvarn också. Om man inte råkar ta med sig tv-apparaten och ser om man råkar det, så är det klart att nej, men om man verkligen renodlar en nöd eller nödvärnssituation, så är det inte ett lagbrott, utan det har ju lagstiftaren sagt att det. Men får jag bara som ett exempel, för du var inne på det här med flyktingar. Jag läste i DN en beskrivning av en norsk kvinna som heter Maria Slott. Hon är medlem i något som heter Rödgröna enhetslistan. Hon lät två flyktingar sova över i hennes källare. Och sen hjälpte hon dem att komma till Norge. Och hon blev då åtalad för brott mot någon utlänningsbestämmelse och så vidare. Nu blev hon frikänd, men det var på grund av bevisfrågor. Jag tycker det är ett bra exempel på att där tycker jag sympatiserar med henne väldigt starkt. Bra, gör så. Jag ska göra det själv om jag får tillfälle. Den danske etikern Lögstrup, som du mycket väl känner till, Susanne, säkert ni andra också,
talar ju om de spontana livsyttringarna som där lagen liksom, är ett område där lagen inte kommer åt, och inte Bibeln och inte socialtjänstlagen och inga andra samhälleliga bestämmelser, utan när vi gör det som vi helt enkelt inte kan låta bli att göra därför att livet tvingar oss. Det är kanske sådana situationer som ni alla ändå har någonstans i bakhuvudet, måste, att det måste finnas utrymme för det. Vill du säga något om det, Susanne? Det kan jag göra. Jag tänker att det vore ju ett fullständigt horribelt samhälle om vi i lag skulle reglera precis varje situation. En lag, är det ens som möjligt? Detalj. Nej, det hoppas jag inte. Men man kan lägga sig i någon slags väldigt dystopisk science fiction intrig på något vis. Att man faktiskt hade förmåga att läsa människors tankar och hindra människor att man fick en elektrisk stöt om man tänkte fel saker eller fantiserade om felaktiga grejer och såna saker. Det finns ju liksom alltså ren romantisering eller vad ska man säga, en fiktionalisering kring såna idéer. Men lagen är ju både, jag tänker liksom att lagen är väl till både för att värna om en slags uppfostran, låter lite så där gammaldags, men det ska ju vara en hänvisning till hur man menar att människor bör bete sig mot varandra. Det är inte bara för att titta att folk lyder och så vidare, följer lagen, utan det är också en slags ideal om hur ett samhälle ska fungera, hur kittet ska funka ihop. Och då kan man säga att lagar är ju lite långsamma på det viset, att de hinner ju inte alltid med utvecklingen. Det kanske är teknologiska utvecklingar som man inte hinner liksom i kapp med lagstiftningen. Och hur ska man då bedöma liksom situationer som är uppenbart omoraliska eller kränkande på olika sätt, som lagen då inte hinner med? Mm. Det finns en spännande rättsfilosof som heter Dworkin, en amerikansk rättsfilosof, som har skrivit en bok som heter Justice in Robes. Mm. Alltså att rättvisan klär sig då i ämbetsdräkten då av att uppfylla lagen i domstolen. Men han har en poäng att ibland så är det så att det uppstår situationer där lagen inte kan täcka in alla rum, och då uppstår det liksom konflikter i lagen. Det kan uppstå rättighetskonflikter som gör att man får helt enkelt göra tolkningar av lagen. Man kan inte läsa lagen fundamentalistiskt, utan lagen är en, och förarbeten och så vidare är ju ett tolkningsinstrument för att se vad intentionen är med lagen. Och då när man hamnar i olika typer av rättighetskonflikter som är hard cases som man talar om, så är det väldigt svårbedömda. Det kan ju vara många intressen som står på spel, inte bara en enskild person utan många intressenter. Så får man helt enkelt som rätten har då det mandatet att tolka och göra en bedömning som uppfattas som rättvis i förhållande till lagen och situationen och till människornas intentioner och omständigheterna. Och jag vet inte om det är så, han menar, den här amerikanen då, att det är ju en case law tradition om man har liksom en annan form av tolkningsprocess där än vad det kanske finns utrymme till i Sverige. Det vågar inte jag spekulera kring, men vi har ju lite en annan rättstradition. Vad säger du, Anna, om det? Ja, då, jag tar redan tillbaka vad jag sa tidigare. Ofta så där att jag säger som aldrig som domare inte följer lagen, men det är ju helt klart att det är ganska många domare på senare tid som har så att säga brutit mot lagen, just därför att i vår rättstradition så har ju det här med Europarätten gjort att vi har hamnat liksom i ett annat läge. Och då, bara som ett exempel, så är det ju så att numera så dömer man ut skadestånd enligt Europakonventionen trots att det inte finns något lagstöd för det. Det vill säga att på ett sätt kan man ju då säga att den svenska domarkåren här ägnar sig åt någonting som så att säga inte finns reglerat i svensk lag. Men då är det ju som du säger att det är inte egentligen kanske ett lagbrott, därför att då har vi ju nu inkorporerat ytterligare regler i vår rättsordning här i Sverige, nämligen Europarätten, och då är den överordnad, och då betyder det att man följer lagen fast man inte följer lagen. Om man uttrycker lite så enkelt. Men tycker inte ni att man, när man hamnar i rättvisekonflikter eller konflikter mellan olika intressen,
så måste man fundera, vad är det för intresse som lagen egentligen skyddar? Det vill säga, finns det någon klassfråga inbyggd i det eller så vidare, alltså sånt som handlar om jämlikhet mellan människor. Vilken grupp är det som vinner mest på att man precis ordagrant följer en viss bestämmelse i ett visst steg? Det kan hända att det finns en minoritet, men tillräckligt stor för att man ska beakta den. Och att, den typen av tankar tycker jag man ska ägna sig åt när det gäller frågan om det är rätt att bryta mot lagen eller inte. Och där har du ju inte minst, om man börjar prata igenom den här domaren som sitter där och låtsas vara objektiva, eller försöker vara objektiv, ska jag säga, att då måste man ju också ha med sig det här i bakhuvudet, om det där finns någonting som gör att jag beslutar på ett visst sätt. Och där kan man ha olika uppfattningar om hur det förhåller sig där, men det kan nog finnas sådana exempel. Först är sådana samtal bland jurister om hur har justitia förbundna ögon, eller först diskussioner om att det kan dömas olika på grund av bakgrund och andra orsaker som kan ligga bakom att man dömer på ena och andra sättet. Ja, jag skulle väl säga att det numera, nu är jag ju så himla gammal så jag har varit med länge, men då att det ändå är så att en sån diskussion försiggår. Men det exempel som du tar med den här domaren som sitter där och tror att hen är helt objektiv och bara ägnar sig åt fakta och inte på något sätt påverkas av sig själv. Det är möjligt att det finns, jag hoppas att det inte finns såna. Men jag tycker nog att det finns ett sånt samtal som pågår. Finns det pedagogiska samtal också? Nu i till exempel i tingsrätten så sitter ju flera nämndemän som är folkvalda. Kan det spela in olika politiska uppfattningar i ett sånt samtal när man ska döma? Eller är det rådmannen som bestämmer att så här gör vi? Ja, då är vi inne på en annan fråga. Men det är ju, alltså, som domare och med en nämnd så är ju uppgiften för domaren att förklara vad juridiken innebär, vad den säger. Men det är ju inte så att domaren bestämmer, utan det är ju varje person som sitter där har ju en röst. Lekmannadomaren har ju också en röst. Men Anna, tror inte du att det vittne som hörs, att det spelar roll vem som sitter och lyssnar på det, hur man tolkar? Ska vi tro på den där typen eller inte? Ja. Och så vidare. Absolut. Där så kommer är det in. Alltså. Ja, där kommer det in. Och då vill jag att, jag ska inte säga att jag vill tro, för det låter ju, det är både förmätet och kanske fel. Men så att då gäller det ju att även den som är lekmannadomare har tänkt igenom och funderar på det här som jag sa inledningsvis, nämligen att när man sitter som domare så har man att följa lagen, och då gäller det att, så att säga, plocka bort sina egna fördomar, bias, vad det nu är, vilket inte är helt lätt, men medvetenheten om att det problemet finns ändå en början på det, va? Susanne, du viftar. Nej, men jag tänker Jag tänker att det finns ändå en stor poäng med att visionen om oberoendet eller neutraliteten, och sen en ändå en medvetenhet om att vi aldrig kan vara det som människor, när vi liksom, vilket arbete vi än har. Vi kan ju vara präster eller lektor eller vad vi är, liksom läkare. Vi kan aldrig uppnå en position där vi är fullständigt neutrala. Men det kan vara en vision att sträva efter, för att göra sig själv medveten om sina egna intressen eller bevekelsegrunder, eller vad man har för typ av ideologiska intressen som styr de här valen. Inte minst också för att man på det viset på ett bättre sätt kan motivera den argumentation man har mot bakgrund av den här positionen då. Men det finns ju, när det gäller liksom dömande, så tycker jag att det kanske är det ämbete ändå som där det är mest eftersträvansvärt. Men sen är vi ju som vi är. Kan ha en dålig dag eller inte fått morgonkaffet eller vad det kan vara. Hur skulle ni i panelen definiera samvetets röst? Vad är det för någonting? Det är något för läs min bok. Samvetets röst, frihet i samvete. Nej, men när jag har varit ute och föreläst om min bok, så
Jag brukar liksom inleda med den där frågan, vad är det där egentligen, det samvetet? Och man frågar, har ni ett samvete? Liksom? Och det menar ju alla att man har ett samvete. Ja, men vad är det då? Vad är det där samvetet? Ja, det är en moralisk kompass är ofta svaret. Eller det är John Stuart Mill, upplysningsfilosofen. Han beskrev samvetet som det inre rummet. Alltså det är ett... någonting inom oss som vägleder, inte att det är någon liksom röst som talar, utan det är någon, en förmåga till att göra moraliska bedömningar och att ha en förmåga att känna skillnad mellan rätt och fel, ont och gott. Sen är det en annan sak vad man drar för slutsatser, men förmågan är, det är samvetets förmåga. Och sen drar vi olika, så att samvetets funktion är egentligen inte att komma fram till det som är sant och rätt, utan det är just förmågan att argumentera kring vad som är sant och rätt, men inte själva slutsatsen. Och det är också intentionen, kan man säga, i artikel 19 i FNs allmänna deklaration, där samvetsfrihet står tillsammans med religionsfriheten och tankefriheten och samvetsfrihet. Det står ihop som tre, en grupp där liksom. Och då handlar det just om den här svårdefinierbara och svårfångade samvetet, conscience, som vi har liksom, nästan som en diamant i. Och det där går tillbaka liksom i rötter i naturrätten om att människan har ett förnuft och det skiljer oss då från djuren. Det kan man ju diskutera om det verkligen är så. Men titta ut hur mänskligheten ser ut. Men det är så att människosynen grundar sig där i. Och då har vi den förmågan och kapaciteten att använda det där inre rummet och samvetets röst. Mm. Men det är ju viktigt att, det, att konstatera... Ja, förlåt. Claes måste få komma in. Nej. Jo, jag har inte... för en halv minut sen försökt definiera vad samvete är. Men nu har jag skrivit ner vad jag tänkte för att jag glömmer bort det. Jag tror att man skulle kunna säga, eller jag ska säga, inte man eller en, att det är en djupt förankrad övertygelse om vad som är till gagn för människor eller mänskligheten. Och det kan man ju då ha fel i den djupt förankrade uppfattningen, men det är det som då gör att man inte kan gå emot den uppfattningen, för då bryter man mot sitt eget samvete. Mm. Och det, lite grann så känner jag det, att, och det kan gälla både i det mindre perspektivet i förhållande till en annan medmänniska eller till det större kollektivet, mänskligheten eller Sverige eller vad ni vill. Ja, men tror du att människan har en sån altruistisk ingång till det som är, utgör samvetet? Ja, i grunden tror jag att människan har den förmågan i varje fall. Mm. Och att vi alla ägnar oss mer eller mindre naturligtvis åt tankar i den riktningen. Att hur ska jag hantera den här situationen nu? Och så finns det några alternativ och så funderar man. Och jag menar, många gånger så är det så att å ena sidan och å andra sidan är svårt att hitta hur det ska vara. Men om man tar det mer renodlade fallet, att här har jag en djupt förankrad uppfattning. Att bryta mot den uppfattningen, ja, då begår jag våld mot mitt eget samvete. Det är ett sätt i alla fall att försöka beskriva hur man tänker. Och jag tror som sagt att alla människor ägnar sig åt detta mer eller mindre. Men sen pratar man ju ibland om att vissa människor är helt samvetslösa. Då frågar vi oss, har alla människor vissa är samvetslösa? Och utifrån vad du säger så tänker jag just att det här att beskriva att varje människa har någon sorts rum inombords, men det är ju väldigt alltså det är ett faktum att det samvetet inte säger samma sak till oss alla, utan att det då är grundat i kultur, bakgrund, naturligtvis också egna upplevelser. Jag menar, mina klienter, de beskrivs ibland just som samvetslösa. Mm. Och det har ju då ett samband med deras egen uppväxt. Alltså de har behandlats från första början med misstro, icke-kärlek och så vidare. Och då kan man naturligtvis hamna i den situationen att hela den här filosofiska, eller vad man nu ska kalla det för, diskussionen om samvete, den är totalt irrelevant. Alltså det här gäller att överleva. För mig som individ. Vi hade en psykolog här på Katarina stiftelsen som för en tid sedan menade att kognitiva processer i hjärnan och så vidare vänder upp och ner på juridiken idag, för det är svårt att diskutera i vissa fall i vilken mån man verkligen kan tillmätas
ett ansvar för vissa handlingar på grund av sådant som vi inte kan påverka. Alltså till exempel kemiska processer i hippocampus eller vad det nu kan röra sig om. Ni får gärna ställa frågor sinsemellan här. Jag vill gärna fortsätta den här tråden om samvetslösheten. Jag tror inte det finns ett annat tillstånd för samvetslösheten att man är död. Då är man samvetslös, för då har man tappat förmågan till reflektion. Så jag tror även de mest brutala personer har ju någon form av bedömningar. Annars är man död eller zombie, det är liksom de två tillstånden om man är samvetslös. Så jag tror, om man säger det, så tror jag att det handlar om att man då har förbrutit sig mot sina medmänniskor på sådant sätt, så att man är hämningslös eller hänsynslös och så vidare, och så blir det att man är samvetslös. Är det inte att man har en annan referens om delvis? Ja, det kan ju finnas en annan uppfattning om rättvisa i en annan subkultur, Hells Angels eller vad man kan, som har liksom en helt annan definition av vad som är rättvisa, som inte, eller man vill tillhöra en annan anslutning i en grupp och inte tillhöra samhällsgemenskapen, utan skapa en egen kluster som inte bejakar rättvisan eller lagen så som den är formulerad och demokratiskt framtagen. Men ni anser alla tre i panelen, så vitt jag förstår, att det är rätt att som privatperson ibland bryta mot lagen om man följer samvetets röst. Alltså det är så att jag vet inte hur många som är jurister här, men jag kan berätta för er att det finns ett alltid korrekt juridiskt svar på alla frågor som har med juridik att göra, och det beror på. Ja och nej. Det är sant. Tror du jag var politiskt så? Nej, det är ett juridiskt. Det beror på. Får man döda en annan människa? Det beror på. Det kan man nämligen få göra i en nödlandssituation, och sen kan man då allt det hänger ihop med det. Och därför så blir det, att jag kommer att tänka på det. Det är därför när du ställer frågan på det sättet, att det beror alltså på. Vanliga konflikter är till exempel miljöintressen som står emot andra intressen, till exempel avverka skog eller låta skogen växa kvar, bryta brunkol eller inte, och almstriden i Stockholm och så vidare. Och där kan man då säga att vilka intressen är det som väger tyngst i vårt kommersiella kapitalistiska samhälle? Ja, ofta är det inte de här mera ideologiska eller ideella intressena. Men man kan tycka då, om man har ett sånt, om det ingår i den samhällsuppfattning eller den djupt förankrade känsla man har, ja, då ska jag sätta mig till motvärn. Jag klättrar upp den här almen och hindrar dem från att ta ner den, vilket medför en ökad kostnad för det bolag som skulle göra det. Eller för skattebetalare som får betala den där bolag. Och det finns ju massor med sådana exempel. Jag ska ta ett bra om en stund. Men jag vill bara säga en sak till om Snowden som ni talade om. Amnesty International, de anser att Barack Obama ska benåda Snowden. Och då säger man att ja, han har begått brott. Det är inte det att han inte har gjort det. Och sen kan man diskutera då om han har lämnat ut uppgifter. Men om man håller sig till det som de ser. Ja, han må ha begått formella lagbrott, men att människor både i USA och resten av världen gynnades av hans avslöjande bör leda till benådning. Och nådinstitutet, det finns till just för att tillgodose en människas lag eller hennes behov att inte straffas när hon följer sitt samvete i ett gott syfte som gagnar många. Det är det som ligger i den där appellen, så att säga. Sen kan man diskutera, den är inte självklart given, men det är ett bra sätt att resonera, tycker jag. Håller du med om det, Anna? Ja, det är jag också. Så man kan säga att juridiken, den täcker inte ett samhälles behov för ett gott liv. Håller ni med om det? Vad sa du, att den täcker inte? Den täcker liksom inte allting. Vad är det du saknas? Frågar jag tillbaka då. De spontana livsyttringarna till exempel. Men det är ju friheterna. De är väl skyddade i lag? De är skyddade i lag. Ja, det kanske beror på hur de yttrar sig. Ja. Det gör det ju naturligtvis. Ja, men då har du juridiken där i alla fall då. Lik förbannat. Jag tror juridiken finns överallt. Ja, det är det jag sa, juridik i livet.
Det var någon som citerade mig någon gång, så han Borgström, han tycker att livet är juridik. Men det gör jag inte. Det var ju så, Stockholms biskop Caroline Krook, före detta biskop, hon skrev brev till alla sina präster och vi skulle då berätta om hur vi hade det. Och sen så hade hon lovat att hon ingen annan skulle få läsa de breven. Men då var det en journalist som ville driva offentlighetsprincipen till varje pris och krävde att de här handlingarna skulle lämnas ut. Och då blev det ett ärende till slut som avgjordes, tror jag, i kammarrätten, kan det stämma? Då hon alltså blev dömd för domstolstrots. Och så var det, jag minns inte hur många dagsböter, men det samlade stiftets präster ihop till. Men det var en slags civil olydnad, för hon tyckte hon hamnade i en samvetskonflikt. Hon hade lovat prästerna att inte lämna ut breven. Och samtidigt så bröt hon mot lagen. Och då valde hon att följa samvetets röst. Hon behövde inte betala själv heller. Vi ska alldeles strax släppa in auditoriets frågor, men vill ni i panelen säga någonting ytterligare innan vi gör det? Nej, det kanske kommer ifrån, men jag vill bara säga att jag har antecknat här för mitt eget minnes skull flera olika mål, rättegångar som jag har haft. En gång i tiden så var det många som målade kors på övergångsställen där människor hade blivit påkörda, korsmålare. Ja. Det var åverkan eller möjligen skadegörelse. Då fick man, de blev straffade. Jag var involverad i kvarteret Mullvaden, om ni vet, en fastighet i Stockholm som ockuperades, som stod tom. Det var egenmäktigt förfarande eller olaga intrång kanske det var. Det finns, armstriden har jag redan nämnt. Jag vill också nämna ett ytterligare, det finns ett företag som heter Aimpoint som tillverkade kikarsikten eller lasersikten för användning i krigssammanhang, alltså, som exporterades till bland annat Saudiarabien med flera. Där var det då flera både i Stockholm och på andra ställen som bröt sig in, klippte sönder staket, gick in och satte sig för, som en sittprotest alltså. Apropå tekniker och så vidare. Men jag måste ta ett exempel till som är lite speciellt. Det var ett gäng som sattes utanför Grand Hotel för att protestera mot de ojämlika förhållandena i människors ekonomiska villkor i Sverige. Och då satte de sig utanför Grand Hotels veranda och så skanderade de: ät de rika! Och så höll de på med där tills polisen kom och skulle ta bort dem, och då flyttade de inte på sig. Och då blev de alltså dömda för ohörsamhet mot ordningsmakten. Och sen när vi var i rätten så sa min klient då, på fråga från åklagaren, vad var det ni ropade då? Då sa han: ät de rika. Och han sa det så tyst så att ordföranden frågade mig då, vad var han sa? Ät de rika, ropade jag då. Och hon representerade just den gruppen själv då. Som en anekdot som är sann alltså. En fråga som jag tycker är väldigt intressant, som vi inte har varit inne på, det är ju att vi har inte samma lagar över hela världen. Det hade varit väldigt praktiskt om alla hade infört en svensk lag överallt, men så är det ju inte. Och då är ju, det finns ju, ja, om jag då reser runt på olika ställen så finns det olika lagar som jag straffas olika för, eller ja, kan ju åtalas för beroende på var jag befinner mig. Och det där kan ju bli ett dilemma då, för att jag är ju densamma oavsett var jag befinner mig, men jag måste då inrätta mig efter olika länders lagar. Och framförallt, ja, men ett exempel som ni ju båda har varit inne i och engagerat i är ju sexköpslagen. Och det har ju varit en diskussion om man då ska kunna straffa eller åtala svenskar till exempel som har sexköp i Tyskland, där det är tillåtet, om man då ska kunna ha en sån överförbar åtal begånget i ett annat land. Det där tycker jag är väldigt intressant, hur man har då olika moral eller olika rättstillämpningar i olika länder, som om det sen ska då följa med individen eller, ja, eller inte. Och det finns ju juridiska regler kring detta, men svaret på frågan är ju att det är precis så det är. Det är olika regler som gäller. Och det vill säga att i någon mening så här, du kommer att få ta sedan dit du kommer, därför det är så det kommer att hanteras. Men ja.
Ja, fast det finns gränser. Ja, jag menar, finns... du kan inte utnyttja all lagstiftning på, i andra länder som är fullständigt i strid med vad som gäller i Sverige. Stening och så vidare. Vad sa du? Stening till exempel, det är ju en gräns. Då och bortom. Mm. Men just det här med sexköp är en intressant fråga apropå moral och hur man ska flytta den mellan olika länder. Visst. Så, vi ska komma in med en fråga från publiken. Och räck gärna upp handen om det är någon lapp som inte har kommit in, så samlar Michael in den så att vi inte kommer bort med någon fråga. Så, här har vi en fråga som är: om man hjälper någon att dö på personens enträgna önskan och i övertygelse med den egna samvetet, och om man för detta döms till 1 år i fängelse, har man då gjort rätt? Svara helst med ja eller nej. Alltså, om man hjälper någon att vad då? Om man hjälper någon att dö på personens enträgna önskan och övertygelse med det egna samvetet, och om man för detta döms 1 års fängelse, har man då gjort rätt? Ja, jag vet vad jag svarar. Ja, då får Claes börja då. Det beror på. Det beror på. Men lutar det mer åt, det här beror på mer åt ja eller nej? Ja, det beror på faktiskt. Men om man tänker sig att det är en människa som lider och smärta och är samtidigt medveten om situationen som sådan, så tycker jag att man kan säga ja. Men det är alltså ett väldigt, väldigt svårt dilemma för den som ska hjälpa till. Att vara helt övertygad om att det är just rätt. Mm. Jag skulle säga, jag kan inte bara säga ja, jag måste lite grann veckla ut mig här. Och då skulle jag säga att ja, det är rätt av den personen att göra det. Men jag tycker inte att vi ska införa dödshjälp som lag. Men däremot så tycker jag att den enskilda personen kan hamna i en situation där man behöver av olika skäl bryta mot lagen. Ja, och mitt svar är väl som Claes att ja, det kan vara rätt. Men jag skulle å andra sidan säga att om jag gjorde det och mitt samvete sa mig att jag skulle göra det, så skulle jag också vara beredd och tycka kanske att jag tycker att det var okej att jag då får ta straffet för det. Mm. Och jag lägger till en sak. Det tycker jag är oerhört viktigt när man talar om det här med att bryta mot lagen för att uppnå något väldigt värdefullt syfte, att man får acceptera konsekvenserna av det. De som gör såna här politiska handlingar i det dolda ger jag inte mycket för, utan man får slå upp för det man har gjort och så får man ta ett straff om det nu är straffbart. En oerhört provocerande grej på sistone i det området, det var ju Expressens vapenköp och när de åtalades för vapeninnehav, fast de lämnade ju tillbaka vapnet då som de köpt med en gång, men de åtalades för det och dömdes, och vilket de hävdade då att journalister måste ha en särskild undantag för att de har ju uppgift att granska. Det där tycker jag var ganska provocerande faktiskt, att man hävdade. Jag tycker det är helt rimligt att man då gör det och prövar den där tesen och sen tar det straffet. Men det är ju orimligt att man ska ha en viss yrkesgrupp som ska ha liksom en skyddad verkstad undantag från lagen. Så jag förstår inte riktigt Thomas Mattssons argumentation. Det var lite inlägg i en viss fråga. Jag tänker det här med dödshjälp, tror man att det är någonting, alltså det är ju inte, i alla fall aktiv dödshjälp är ju inte enligt svensk lag, men är det någonting som ni tror kommer att bli så att säga rätt enligt lagen, eller hur, vad är det, en profetia? Tveksam tror jag. Tveksam. Mm. Ja, jag tror nog det. Ja. Ja, och varför tror du det? Det tror jag, då avslöjar jag mig som världens cyniker. Men okej då, jag tror att det är ganska krassa skäl, och ekonomiska skäl. Så kommer alltså man kommer inte formulera det så, men det kommer vara, det kommer framtvingas av, man kommer ha politiska, ideologiska argument för det. Men grunden kommer vara ekonomiska. Okej. Ja, det är en oerhört dyster framtidsutsaga, måste jag säga. Det hoppas jag att det aldrig blir så. Och det här har ju diskuterats och utretts, så nu vet vi ju att det finns på vissa håll. Så att det är klart att det är möjligt att det gör det närmare. Men jag skulle ändå tro att Sverige, att det tar, ja, det inte ligger så nära. Mm. Förhoppningsvis, jag säga. Då
har vi ytterligare en fråga. Beror inte problemet som diskuteras på att den juridiska kategorin rätt blandas ihop med den moraliska kategorin rätt? Alltså att det är den juridiska kategorin rätt och den moraliska kategorin rätt. Ja, mitt svar på det skulle ju vara att ja, så kan det ju vara. Men då är vi ju tillbaka i att det här är naturligtvis väldigt svårt att definiera. Och återigen, i det bästa av samhällen så skulle ju vår moraliska kompass stämma överens med den lagstiftning vi har. Men visst, det är klart att moralisk rätt är något annat än den juridiska rätten. Ofta kanske, i vissa avseenden, ibland. Jag tänker också, nu på sistone har vi ju diskuterat väldigt mycket kring värderingskonflikter. Sverige håller på att förändras och det uppstår en mängd olika frågor som hamnar nu på dagordningen. Det kan vara som badhustid och det kan vara annat, hur man ska hälsa och sådana saker. Och då kan man ju säga att man har, det finns många olika moraliska uppfattningar om hur vi ska bete oss. Och då får man liksom hitta en slags samlevnadsform som då, antingen får man då tänka sig att man bestämmer sig för att i det här landet så hälsar vi på det här sättet och så får alla hälsa på det sättet. Eller får man överföra det bara som en bild. Eller att man säger, här får vi inom, så länge vi respekterar varandras olikheter och respekterar varandra för det, så får man hälsa lite som man vill eller bete sig lite grann som man vill, så länge man respekterar den andra individen. Så kan det finnas många olika form av värderingar, ideologier, moral, så länge de håller sig inom en viss tillåten gräns av respekt för medmänniskor och ja, så. Mm. Jag tror att man också ska ha en tidsaspekt på den frågan. För att om man är lite optimistisk, och det är roligt att vara det i mörka tider, så kommer det saker och ting att förändras. Jag menar, det finns ju många företeelser som förr, om jag talar om medeltiden till exempel, som naturligtvis är fullständigt orimliga idag att tillämpa. Men där det fanns förespråkare, man brände häxor eller vad ni vill. Och så småningom så kommer man samman kring en viss grundläggande värdering i olika frågor. Men det här är ju så komplext, alla de olika moraliska dilemman som vi ställs inför. Så att det är klart det kommer alltid finnas olika uppfattningar. Men jag tror att man kan ha en förhoppning. Och jag vet inte vad det är för tidsperspektiv jag talar om. Men det är hundratals år naturligtvis, möjligen ännu mer. Att man kommer, människor kommer närma sig varandra när det gäller vissa värderingar. Låt oss hoppas det i alla fall. För det kommer att minska konfliktgrunderna också. Mm. Ytterligare en fråga från publiken. Är det lagarna som skapar det goda samhället eller samhället som skapar lagarna? Är det lagarna som skapar det goda samhället eller samhället som skapar lagarna? Hur förhåller det sig egentligen? Jag skulle behöva nedkalla anden av Thomas av Aquino. Om den goda lagen är rätt, så avspeglar den eviga lagen. Det finns någonting som är rätt och sant och gott, och då är lagen god om den avspeglar det. Men å andra sidan kan man vända på det. Ja, men då var ju hönan och ägget i den här diskussionen. Om människorna är goda och utvecklas enligt sina potential och vill det bästa och så vidare och handlar förnuftigt, då blir ju lagarna också, uppfyller ju de också det. Mm. Och det är ju en filosofisk idé, och sen så har vi ju inte förmåga att göra det. Men det är liksom då ribban för den godheten. Jag håller helt med dig, och dessutom är det väl just så att det går inte att svara, alltså det är inte antingen eller, utan det är både och. Ja. Mm. Och det är helt klart att vår lagstiftare i vårt land, liksom i alla andra länder, stiftar lagar som man vill ska vara handlingsdirigerande, det vill säga man vill att det ska gå till på ett visst sätt. Men å andra sidan, precis som du säger, så är det samhället som skapar lagen, i att det onda samhället skapar onda lagar. Va? Mm. Så är det. Jag vill bara instämma i det, att det är både och. Det är klart att samhället, om vi talar om människors yttringar av sina uppfattningar, politiska partier kan vi ta till exempel, driver fram lagstiftning. Människorna alltså skapar lagarna. Men lagarna kan också, det goda samhället, men
bara för att ta ett exempel som vi redan har berört, sexköplagen som den kallades då. Den ansågs då, eller när man gjorde opinionsmätningar, så fanns det ett starkt motstånd mot det. Och lagstiftaren hävdade då att det ingår i det demokratiska kravet, eller kravet på oss som är satt att styra Sverige demokratiskt, att vi ska vidta åtgärder lagstiftningsmässigt för att understödja demokratiska processer. Och att köpa sex, män köper kvinnors kroppar, oftast är det den vägen i alla fall. Det är inte förenligt med jämställdhet mellan kvinnor och män, och det konserverar allt. Alltså inför vi en lag som då är styrande just när det gäller moralen. Och som visade sig ju vara styrande. Ja, och som var det. Så det är ett exempel att det kan gå från båda hållen helt enkelt. Lagen om barnaga är ju en annat exempel. Ja, mycket tydligt. Och kan det här också vara exempel över lagen om barnaga och sexköpslagen? Kan det vara exempel på svensk lagstiftning som också då har påverkat lagstiftning i andra länder? Mm. Så är det. Ja, vi var inne på nämndemännen lite grann här tidigare, och här är också en fråga. Är det olämpligt att nämndemän nomineras av politiska partier? Förut valdes de särskilt till exempel på Gotland och de 20 gamla tingen som endast hade denna uppgift. Tinget är ett område på kartan. Här var en motsvarighet. Då var det folkvalda. Nu en viss politisering av domstolarna. Alltså detta med att nämndemännen då... Ja, folkvalda är de väl just när de är politiskt tillsatta egentligen, skulle man väl säga då. Men det är naturligtvis en fråga. Samtidigt har det ju det också utrett, så det är inte så lätt att hitta på något alternativ. Nej. Jag som kan tala lite mer fritt i den här frågan. Jag tycker det här systemet kan bytas ut mot något annat. Det kan jag säga som inte jag vill sitta och reda ut. Men jag tycker vi skulle ha en medborgarplikt att sitta i nämnd, så att det cirkulerade. Man hade det som svensk medborgare, så sitter man då, kan man bli inkallad. Det är lite, då kan man ju säga att även om det inte är samma, så är det ju en lite det amerikanska då, om vi säger det här jurysystemet. Det är ju i princip så att du plockar folk så här random. Ja. Och då, det ska vi inte ha. Och då kan man säga att vårt svenska system har ju varit avsett att se till att de som tar på sig att vara nämndemän är i den mening som vi då är överens om, kloka och hyfsat kunniga personer, vilket då skulle garantera en bättre lag, alltså en bättre tillämpning av lagen, vilket jag nog tror på. Så jag håller absolut med Claes om att man jurysystem, vilket också gör att man hamnar i situationer där SD kuppar in. Tillbaka till den diskussionen vi var i innan om hur olika ideologier kan prägla bedömningarna av vissa mål. Så det blir också en ideologisk fråga, vilka partier då som sitter där och vad man har för agenda. Vilka partier har domarna till juristdomarna då? Ja. Måste vi och har du exempel på domar i meningen dömande som har påverkats av detta? Det har väl varit en uppfattning i varje fall att vi har lyckats ha en ordning som innebär att man egentligen som domare, när man sitter, så har man ingen aning om vilka partier de här nämndemännen hör till, och att det inte påverkar på annat sätt än det här vi redan har pratat om, nämligen att var och en av oss har med sig själv, och den som har en stark politisk uppfattning åt något håll har ju då med sig de uppfattningarna och måste alltså i den dömande rollen se till att de inte får spela med på ett sätt som gör att det inte blir enligt den lag som vi har stiftat gemensamt. Men det är ingen helt lätt fråga, den har som sagt utretts några gånger. Och vilken om ni tycker ändå att det är den bästa ordningen, hur kan man förbättra den här då? Det måste finnas en förbättringspotential. Ja, det är svårt, alltså urvalssystemet, att hitta ett bra urvalssystem som ställer bättre garantier än det nuvarande, det är inte så illa det. En variant är att säga att vi ska inte ha några lekmannadomare alls. Och det, samtidigt så talar man ofta om att lekmannadomarna fyller också den funktionen att de kan motverka rent nippriga beslut av juristdomare helt enkelt. En sorts dubbelkontroll på även åt det hållet. Alltså. Så jag har inget riktigt recept på det, men det här med att ta folk från gatan, alltså det, i princip det amerikanska juristsystemet
om det finns utrymme för att spela på fördomar eller alla möjliga sådana saker. I det svenska nämndemannasystemet så är det 10 gånger större utrymme i jurysystemet. Alltså det vet vi från rättegångar i USA. Tanken med nämndemannasystemet och den politiska kopplingen är att man har en uppfattning då att de som är politiskt aktiva har ett samhällsengagemang, ett intresse med olika värderingar kanske, men ändå är intresserade av samhällsfrågor på ett sätt så att de har en viss förutsättning. Jag känner domare som tycker att vi ska inte ha nämnd, och jag känner domare som säger att det är självklart att vi ska ha nämnd. Så det är verkligen uppfattningar som bryts mot varandra i den här frågan. Men jag tänkte, ett argument för att ha nämndemannasystem, jag tycker nog också att man ska ha det i någon form, det tycker jag, att det ändå ska stå för någon slags common sense, alltså allmänt förnuft, att man tänker sig att det ska inte bara vara specialistkompetens utan det ska också representera någon allmän opinion liksom av moralisk, en bredare bas för moralisk reflektion och bedömning som kan vara till samhällets nytta och så, att det är så man har tänkt så att säga. Ja, det finns ju många tankar kring det, va? Det är, ja. Det är väl en tanke, och sen har det precis varit detta att på så sätt, jag menar, en tanke är att som juristdomare tillsammans med en nämnd så måste jag beskriva mitt tänkande på ett annat sätt än vad jag annars inte, alltså annars skulle jag kunnat komma undan med att bara döma. Men sen naturligtvis klokskap i det gamla, alltså tidigare så var det ju ofta att man pratade om det här med att ha lokalkännedom och liksom veta om hur det var på platser och sånt, och samtidigt är ju det någonting som man ska vara försiktig med, så att här finns olika infallsvinklar på det. Att man kanske kände människorna i Ja, det är gamle Karlsson i han här igen. Ja, det finns mycket att fundera över, men det är väl just det, så att vi, självklart så hoppas jag att vi har svenska domstolar som står pall mot både det ena och det andra, men vi ska väl ha helt klart för oss att det där med att ha rätt och få rätt är inte samma sak, och att även domare är människor, så är det. Skönt att ha det sen. Så, då kanske vi ska lämna nämndemännen och sitt eget öde, i alla fall just nu. Ytterligare en fråga. Är domare olika hårda? Finns det någon allmän regel att det ska vara milda bedömningar eller hårda tolkningar av lagen? Är domare olika hårda? Finns det någon allmän regel att det ska vara milda bedömningar eller hårda tolkningar av själva lagen? Ja, man kan väl börja med att utgå från att regeln i brottmål är ju hellre fria än fälla. Det vill säga att där ska det ju vara ställt utom allt rimligt tvivel innan man dömer, och det innebär ju i sig att man inte ska låta några känslor ta över handen eller någonting sånt här då. Men självklart finns det olikheter i hur man värderar. Det var ju som Claes sa förut, jag menar att lyssna på ett vittne, så kan man göra olika tolkningar utav vad vittnet talar om. Det är väl det vi har nämndemännen till också, bland annat då, att lyssna och ge synpunkter. Ja, svaret på din fråga är för en gångs skull från min sida inte det beror på, utan ja, det är olika mellan olika domare. Jag tycker att skillnaden har minskat, kan jag säga. Jag har hållit på väldigt länge vid det här laget, och det var förr så att man visste, men det sades, oj vilken otur, har hamnat på advokat på avdelning 12, då blir det hårt. Eller man hade dödsavdelningen på hovrätten, så där var den och den personen hovrättslagman som hade då. Så det är klart att det är på det sättet fortfarande, men inte alls lika utbredet. Jag drar återigen en sann anekdot. Advokaten Bertil Molle, som är numera är 95 år, han brukade fråga när han skulle ha en häktningsförhandling i Stockholms rådhusrätt, som det hette då, vem är det som ska ha häktningsförhandlingen? Och när han då fick ett visst svar med en viss domare, så sa han, jag behöver inte ta med galoscherna. Han visste att det tar 5 minuter innan han häktat. Och det speglar faktiskt en realitet. Det finns ju också, jag är inte statistiker och följer, men det finns ju undersökningar som visar också att när det gäller straffmätning, påföljdsval och straffmätning, så har människor som med annan bakgrund än en svenska får strängare straff, eller döms ofta till fängelse istället för villkorlig dom eller samhällstjänst och så vidare. Det finns en skillnad där också.
Samtidigt är det ju, finns det ju undersökningar som visar det här när man prövar ett visst mål på en, alltså som ett test och ser vad, ska vi, vad skulle du döma till, så har jag förstått som att då har man undersökt och då är det ju lekmännen som dömer hårt och juristdomarna som dömer milt. Ja. Nej, jag gjorde ingen skillnad mellan lekmännen där, utan man konstaterar förhållningssättet till olika kategorier av människor. Där finns det skillnader fortfarande dessvärre. Mm. Jag tänkte, en angränsande, jag har ingen synpunkt just på den frågan, men en lite angränsande kommentar till det är just hur domar kommuniceras utåt. Alltså det kan ju finnas hur man landar i, det har ju varit en del uppmärksammade mål kring våldtäkter till exempel då, där allmänhetens moral blir då strängare en rättens. Man har kanske friat då någon som har varit misstänkt för våldtäkt och det går inte att bevisas, man ska heller fria en fälla, men allmänhetens moral är då hårdare än lagen eller lagens utrymme för hur man ska kunna bevisa den där utfallet av den där rättegången. Och då kan ju allmänheten uppfatta lagen eller rätten som mjäkig och lite svag och sådär, att inte straffa tillräckligt hårt för sådana typer av domar som väcker mycket ilska hos människor. Och då är människor liksom dömda av allmänheten redan i förhand, och framförallt om det är medialt uppmärksammade domar. Så det finns ju också en annan domstol som är den allmänhetens moraliska tribunal, så att säga, sen rättens moral. Och det är inte alltid att de där lyckas kommunicera så bra. Nej, och där har man ju olika aktörer, för då har vi ju media som man inte nu, eller jag inte ska slå på eftersom de inte är här och kan försvara sig, men jag menar, det är självklart att medialt uppmärksammade rättsfall där en del, när man själv vet någonting om det, kan se att det inte är hela sanningen som kommer fram, så är ju det någonting som skapar oro eller skapar upprördhet naturligtvis. Mm. Men sen kan jag ju då som, så att säga, i min juristroll och tidigare som domare, så kunde man ju säga att då var ju min uppgift att försöka skriva domen, och i den mån jag då berättade om domen att försöka göra det på ett sånt sätt att det blev förståeligt också för den som inte hade varit med. Och det är inte så lätt alltid, men det är ju en uppgift. Mm. Jag har en fråga, finns det rättsfall där man faktiskt har låtit sig påverkas av medias makt i Sverige? Menar du något specifikt rättsfall eller generellt? Ja. Eller? Ja. Det är alltid svårt att peka ut ett specifikt individuellt rättsfall och säga att här, just här. Utan det är väldigt svårt. Men däremot generellt kan man ju ha en diskussion om. Men jag tror det är både och. Det låter som svaret är på frågan. Ja, men min erfarenhet är att det är både och. Därför ibland så får jag känsla att här har domstolen verkligen stålsatt sig mot de påståenden som florerar i media och så vidare, och absolut sagt nej, vi följer inte den linjen. Och så finns det andra sammanhang där man inte kan frigöra sig från tanken att här har den mediala bevakningen och hela den här drevet som har gått under lång tid också fått ett genomslag i den dömande funktionen. Och det vore ju konstigt om det, jag skulle vilja säga att det vore konstigt om det inte vore så. Domare, jag tyckte du sa det, domare är ju också människor. Jag sa det. Det låter som svaret var ja på den frågan. Ja. Vi ska avrunda, klockan närmar sig 8:15. Så då går frågan tillbaka här till panelen. Och då skulle jag vilja att ni får säga några ord eller några meningar för att avrunda kvällens frågeställning. Och ni får inte säga det beror på. Eller både och. Utan vad som helst, men inte just det. Så hur är det då, juridiken eller samvetet? Är det rätt att ibland bryta mot lagen? Är det jag som ska börja den här gången? Ja, nej, men det här samtalet visar väl att här finns väldigt många ingångar och här finns väldigt många olika aspekter att fundera över när det gäller det här.
Och jag skulle väl då lite, återigen om man ska försöka nu vara lite hoppfull, så säga att jag hoppas att den svenska juridiken i så långt det är möjligt kan så att säga överensstämma med de samveten som vi har. Men samtidigt så vill jag inte säga annat än att det absolut kommer att finnas tillfällen när människor bryter mot lagen, och många av oss eller nästan alla av oss kommer att tycka att det var rätt. Men återigen då att när det sker så får man ta konsekvenserna av att man i så fall bryter mot lagen, och det är liksom en del i det här att vi ska ha ett samhälle som ändå i grunden är ordnat och där juridiken är basen för vårt sätt att vara tillsammans. Tack Anna. Vad ska man säga? Det är så mycket att säga. Men jag tänker att det finns situationer när det är rätt att bryta mot lagen. Och då handlar det, som jag ser det, om att lagen är omoralisk eller orätt på olika sätt. 1963 så hamnade Martin Luther King i fängelse efter de hade demonstrerat. Och han skrev ett brev då till de som följde de pacifistiska demonstrationerna. Och uppmanade då efterföljarna så att säga, till den pacifistiska kampen om att så långt det är möjligt följa lagen. Inte bruka våld, men följa lagen. Men om då lagen inte tillåter svarta till exempel att demonstrera för sina politiska rättigheter, då måste man ju bryta mot lagen. Om man inte ens får demonstrera, eller om man inte ens får yttra sina åsikter för att påverka, för att förändra lagen, då måste man bryta mot lagen. Så att det finns situationer och det finns länder i världen där de grundläggande mänskliga rättigheterna inte tillgodoses. Och då måste vi säga att det måste vara rätt att bryta mot lagen. Men samtidigt i länder där lagen i starka demokratier och där vi har möjlighet att påverka både i demonstrationer och yttranden och tryckfrihet och vi har alla möjliga friheter, så bör man ha en annan respekt för lagen. För det får konsekvenser för andra människor. Om jag själv gör mig till mitt eget samvete måste jag ju ibland i vissa situationer följa om jag skulle tvingas att bryta mot det. Men det ser ju jag som undantag om man lever i starka demokratier. Men det kan hända även där. Mm. Tack Susanne. Klas? Ja, när det gäller den generella frågan som också är rubriken på det här samtalet, kan det vara rätt att bryta mot lagen? Där är svaret tveklöst. Ja, det kan det vara. Och vi har ju nämnt en del exempel och du talar om svarta är förhindrade att demonstrera. Det är ju ett väldigt drastiskt och övertydligt nästan kan man säga exempel. Men jag skulle vilja avsluta med ett annat exempel bara för att understryka det jag tycker själv, nämligen att det är både en moralisk, jag vet inte om man ska dra på och kalla det för filosofisk, men en moralisk, etisk men också politisk fråga. Tveklöst är en politisk fråga invävd i själva grundfrågan. Och då är det så att Anna Odell, jag var ju hennes försvarare, men det är inte därför jag tar upp det, utan jag tar upp det för att hon gjorde det hon gjorde. Hon ville då illustrera, sätta strålkastaren på den psykiatriska tvångsvården utifrån egna personliga erfarenheter. Hon hade inte något intresse av att begå lagbrott, utan hon ville alltså återgestalta en händelse som hon själv hade varit med om. Så gjorde hon det. Och hon, i det sammanhanget så gjorde hon sig skyldig till våldsamt motstånd på så sätt att hon försökte hindra polisen att få in henne i polisbilen med fötterna på taket. Och hon orsakade också Sankt Görans sjukhus en merkostnad bestående i pappershanddukar och lite annat. Jag tror det blev 60 kronor någonting. Och då dömdes hon för oredligt förfarande. Eller vad var det nu? Hon dömdes för det. Jo, oredligt förfarande. Och hon åtalades för falsk larm, men det blev hon frikänd från, för hon hade fått veta av en advokat felaktigt att det var inte falsk larm, och då
kallas det för rättsvillfarelse. Men för att komma till, hon begick alltså två lagbrott då, faktiskt, som hon är också dömd för. I ett väldigt, väldigt vällovligt syfte, och som det är få gånger som det har lett till en sån långvarig diskussion och haft en stor betydelse i vår samhällsdebatt när det gäller psykiatrisk tvångsvård. Och då skriver tingsrätten så här i domen som jag har här, i en bok om Anna Adele. Och då skriver rätten på det här sättet. Och det är så. Vid bestämmande av antalet dagsböter, för det var det var frågan, beaktar tingsrätten i mildrande riktning att hon i första hand inte hade för avsikt att begå brott, utan endast att fästa uppmärksamhet på den här komplexa frågan om psykiatrisk tvångsvård. Så man beaktar det och sätter alltså straffet lägre än vad som skulle ha gällt om en person hade gjort precis samma sak fast utan det syftet alltså. Och där tycker jag att man kan säga då att även om hon inte blir frikänd, för det fanns inte utrymme för det, så tycker jag att här ger domstolen oss som håller på den här möjligheten att man ska ta till vissa metoder på den här nivån rätt. Och med det sista inlägget, som det sista ordet ikväll, så säger vi varmt tack till Anna Skarhed, Susanne Vigårds Yngvesson och Claes Borgström. Varm applåd. Tack. Välkomna tillbaka till Sankta Katarinastiftelsen imorgon, för då har vi livsåskådningsforum och diskuterar religionsfrihet. Är det frihet från eller till religion? Varmt välkomna då också.